Det är allsvensk seriepremiär för Speedway-klubben FNC Gnistorna i Malmö. Sju förare i varje lag. 15 hit, 4 varv varje hit. Och det går på cirka en minut. Hur fort går motorcyklarna då? Ungefär 100 km i timmen. Vi snittar ungefär, vi har ett banrekord så vi snittar 80 här hos oss. Men raksträcka är det över 100 km i timmen, helt klart. Det är ju oerhört små marginaler i den här sporten. Så att har du fel inställningar, då kommer du efter direkt i starten till exempel. Så att, därför går man ut och tittar på hur ser det ut på banan, framförallt då i start och sånt där. Är det mycket fäste så då får man göra höjen lite starkare. Och är det väldigt halt och hårt så får man göra det lite klän. Mattias Törnblom hade otur och gled in i sargen det första heatet. Kunde ta sig banan för egen maskin.